Tillsammans med Estrella så ska vi gå in i matbutiker och sälja Estrella chips. Har du laddat med chipsen? Eller ska ni ta dem här? Jag stoppar ner dem. Sådär. Det är egentligen varje dag egentligen en chipsdag. Jag träffade faktiskt min första kärlek genom en påse chips. Dels så har de skalet kvar och ännu krispigare. Hur låter det? Du och jag skulle kunna äta chips någon gång, kanske. Okej, jag kan ta det. Du kan göra det? Ja, jag tar det. Är det så? Äter du chips ofta och sådär?